Kort och gott så ledsnar jag på att slänga bort 20-30 liter yoghurt varje år. Och det löser man genom att ha förpackningarna stå upp och ner då. Perfekt i kylskåp eller på frukostbordet. Så man borde kunna sälja en 10-20 miljoner sådana här kanske. Tycker jag. Och för att lyckas sälja 10-20 miljoner av botten upp så är ju första steget att övertyga Gunnel och Maritta från testpatrullen. Det kan nog vara någonting det här. Det verkar ingen lovande. Vad är det som man ska göra? Fan, det passar ju illa. Ja, det passar dåligt. Hur verkar den? Nej, fan. Vad är det med mig? Vad fan är det här? Den går inte ner och hår det. Fan. Nej, säger jag ju. Så kan man ju ha hans då. Ja. Och då rinner det ju ner. Ja, det, den funkar det då. Ja, det kan nog vara någonting det här. Jaha, det kunde man ge sig fan på. Och jävlar, det kommer lite ketchup också. Jag skulle bli så förbannad så här stora vägflaskor som var utan ketchup sen.